Det är väldigt speciellt för mig att träffa på människor jag redan gjort nu som jag inte har träffat på länge. Men framförallt så påminner jag om det här målet som var så väldigt speciellt. Och jag kan säga att jag har aldrig fått ett så fint förtroende i hela mitt liv som jag fick när jag fick företräda alla de människor som hade råkat så väldigt, väldigt illa ut. Det var ett betydligt finare förtroende än till exempel att vara minister, för då var det bara en person, statsminister. Men här var det ju hundratals människor som hade råkat så illa ut och så gav mig förtroendet att företräda dem. Det var ju ett väldigt stort mål. Det fick ju flyttas från Göteborgs tingsrätt till Svenska mässan för att man skulle kunna få plats med alla. Berätta lite grann hur ditt arbete var. Hur var det att möta alla de här drabbade familjerna? Ja, egentligen så gjorde jag inte som en advokat ska göra, för då ska man ha engagemang och professionell distans. Men det gick inte att ha professionell distans när man kom så nära alla de här människorna. Och det var ju så att vi hade rättegångar på dagarna, så hade vi möten på kvällarna och sen blev jag hembjuden på middag ute i olika delar av Göteborg. Och jag kom så nära många familjer att det kändes många gånger som jag inte var advokat. Jag vet inte riktigt vad jag var, men det var en blandning på något sätt. Samtidigt så var det viktigt att vi skulle få de här fyra personerna dömda, därför att de hade orsakat så oerhört stor skada, och det kan man inte göra utan att samhället visar att det här inte är accepterat. Vad blir din roll här ikväll mer än att delta i fackeltåget nu över till Hisingen? Jag är inbjuden att tala, och det är väldigt hedrad för att jag får göra det. Det har ändå gått 20 år och att man fortfarande kommer ihåg mig. Eftersom jag minns de här så mycket, så känns det också bra att jag får vara med.